Tjena alla och välkomna till en helt ny video. Idag ska vi alltså öppna mina For Champions Rewards och även en kompis For Champions Rewards. Så vi kan börja med att gå in här, vi har faktiskt riktigt, riktigt sjuka packs här. Vi börjar redan med... Vänta, det där är mina rewards, vad fan ska... Han får inte öppna, du får inte öppna mina rewards. Kolla. Vadå, får jag inte öppna dina? Nej, om jag är med. Jaha, ja men kom då, kom. Precis. Hej, hej. Vi har alltså samma med oss idag och vi är inne på hans konto här. Du har en hel del packs. Ja, det har jag. Det stämmer. Så vi ska gå in och öppna lite här och du kom till guld 2. Guld 2 är mycket lega. Så vi får hoppas på en walkout på ditt konto och så hoppas vi på alltså en walkout på mitt konto också. Vi går in och hämtar ut belöningarna. Jag lämnar över kontrollen. Ja, tack så mycket. Så, vi ser alltså guld 2. Yes. Ja. Och sen de där röda informs. 45 000 mint, 2 55 packs. Och här har vi alltså fortsatta såna här For Champions röda kort. Skulle vi kunna smacka sönder den här like-knappen och lyckas få 1000 likes för att du är med? Ja. 1000 likes. Nej, det tycker jag nog vi ska kunna då. 1000 likes så kommer vi packa någon riktigt sjuk. Börja öppna första. Jag tycker du kan ta första. Ska jag ta första? Ja, vi känner nose. Nose pack. Martial Bam. Oh! Yes! Det där! Det där. Jag är nöjd redan, Det var den där jag ville ha alltså. Åh! Oh, ja. Den där är bra faktiskt. Den där är riktigt bra. Ta den andra då. Vi har Martial. Ja. Oh my god, vi har Martial och Lalan. Den är fin. Den är sjuk. Den är riktigt jävla bra. Jag lämnar över kontrollen. Martial. Den är så fin. Alltså vilken jävla länk. Eller har jag inte samma sida. Men ja, det blir ju till att bygga om laget nu i alla fall. Och nu har vi ju ännu mer packs. Plus att vi har mina de där packsen också sen. Så ja, absolut. What the fuck. Så ni säger så här, jag har 20 packs att öppna. Och några av dem är ganska dåliga. Det är vanliga 7-5k-packs. Sen börjar man bläddra uppåt här, då är det 15k-packs. Och sen kommer vi uppåt och då är det 25k-packs. Säljs inte att spela, ja, det är 50k-pack. 50k-pack, 25k-pack, 35k-pack. 55. Alltså 55 en walkout minst, ja, ska vi ha på de här. Absolut. Kan vi inte börja med Champions League-packet? Det är 2-player-pack, ja. Så kan vi ta den andra som är trade, bara lite senare sen. Nu kör vi det först. Jag förväntar mig. Fattar walkout? Nej, jag förväntar mig verkligen inte det. Oh. Alltså du ska egentligen vara redan. Det var inte, det kanske inte var för Champions. Eller? Nej, nej, det var det inte. Champions League. Kagawa. Var det bara vanligt uppläggpack? Ja, uppenbarligen. Jag tyckte det stod Champions League, men det gjorde det kanske inte. Champions, eller vad säger jag? Kagawa ändå, 83 rate on border. 7-5k-packsen kan vi bara, vi gör så här. Vi visar första och sen skippar vi över de andra om vi inte får något bra i dem. För att 7-5k-packs alltid är de tråkigaste. Mm. Inte ett border. Nej. Vi gör så här, vi skippar de här 7-5k-packsen. Ja, jag börjar med första. Yes. Första 15k-pack. En border. Hoppas jag i alla fall. Yes. Ja, det är border, Och från vänster mitt där, Ja, det är 10. Åh, jävlar! Jag trodde det var cool. Ja, jag med. Wow, vad fan hände? Ja, vad hände med din... I det här huset, ja, tar vi packlack. Tar vi packlack in. Ja, det är ju... Kolla vad han låter. Nej, 20 kanske. Fy fan, vad härligt! Ja, mellan 16 och 20. Men alltså, för första 15 och backen, fy fan vad härligt. Det är så här, alltid när jag öppnar pack, det är så här, det gäller att lura i så här, nu ska vi öppna ett bra pack. Du tar med dig kontrollen och ställer det där. Öppna och kör, leader room pack. Jag går ju utifrån. Nej, bara gå och ställa bakom. Ja. Öppna nu, nu kör vi. 55 kopack, kom igen nu. Och jag ska hålla minen för det här också. Kom igen nu. Nej, du flinar för mycket, fan. Kan jag kolla? Okej, på nästa sida, det är bara att gå en vänster så ser du packet. I formen då? Det är nice. Om man tänker nice på att det är ett 55k-pack, du får tillbaka 10k på discard. Ja, det är nice. Det är fan plus bra hittills alltså. Det är ändå helt okej, du får tillbaka typ 20k på det här packet. Så det är helt okej faktiskt. Helt okej. Nu är det jävligt bra pack kvar. Här har vi ett Champions League-pack. Ja, det var ju det. Det var ju där vi stod. Det var ju det vi skulle ha tagit. Ja, precis. Ja. Kom igen då, walkout. Walkout. Cristiano Ronaldo. Nej. Jag fattar att se Cristiano Ronaldo i walkout på det här. Border. Ja, kom igen. Werner. Ut.
Vad fan är det? Utter. Jag har fuckat den för många gånger alltså. Såhär, värre, värre. Ja, du visste det bara. Ja. Vi kör där 25 kompakt. Mm. Och ingen walkat än så länge. Kom igen. Oh, nej. Då också ska du redan vara nöjd med Martial. Ja, ja, ja. Alltså, ja, ja. Så liksom så. Hatar Spanien. Alltså, det är så... När det är border, då är det fan dåligt att få. Men walkat är ganska dåligt att få Spanien också. Tag, det där, ja. Var det 45? Ja, 45. Ja. Alltså jag måste se en walk up, annars blir jag ledsen. Det är... Alltså jag har fått mycket borders. Ja. 84 i alla fall. Ja. Jag vet inte hur många packsen vi skippat på. Att packsen har varit ganska dåliga faktiskt. Jag är ju sugen på att ta det där Champions League-packet. Mm. Vill du ta det? Vill du ta det nu? Ja. Skulle du vilja köra ett livrumpack igen? Eller vågar du? Kan inte du öppna det och stå bakom skärmarna då? Ja, fast du kommer ju bli glad. Nej, jag lovar att om jag får något bra då håller jag minen. Ja, men det är ju till ditt konto så du ser ju. Jag vet. Vi kan göra tvärtom sen på ja, mitt. Ja, okej, ja det går jag med på. Ja, då, ja. Så jag ställer mig bakom skärmen. Ska jag gå från rum eller ska jag bara stå bakom skärmen? Du ska bara stå bakom. Ja, okej. Nu öppnar till och, eller nu öppnar jag packet också. Mm. Förut så öppnar det inte detsamma. Det här kan ju faktiskt vara potentiellt riktigt, riktigt bra. Oh. Nej, det är inget bra. Nej. Ska titta. Hela packet. Det kan komma. Det är dåligt. Det är lyckas. What the fuck? Åh, jävla. Alltså. Vad är det för jävla pack? Vi skippar till nästa. Alltså, vad är det för pack? Det är tre stycken i det. Vad är det ju? Kör vi? Snälla, jag är en walkout nu alltså. Kom igen, walkout, icon. Ja, icon. Icon. Tror ni att vi packar en icon? Nej. Det har ni redan sett på titeln i sådana. Vad fan. Oh, oh, oh. Yes! Oh, oh, oh! Fan vad nice, så ja. Fan vad härligt. Det där är bra. Jag får typ 40k va? Det där är riktigt bra samma. 30 typ. Ja, 35. Nice, nice. Det där är bra. Det där är bra. Jag ska ju vara jävligt nöjd. Det där ska vara, ja, du ska vara riktigt nöjd faktiskt. Jag ser. Ja, det där brukar funka för dig. Ja. Det där brukar funka för dig. Nej. Så fan inte walk up. Nej, men jag är nöjd ändå. Det säger jag. Nej. Nej, nej. Nej, jag blandar också ihop det, ja. Men det är walk up annars tror jag. Sista 50k-packet. Nosepack! Vänta, nu. Ja, ja, den öppnades. Jag hoppas inte råkar klicka igen. Fan. Valencia igen då. Nej. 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 Nu byter vi till Jontes. Nu byter vi till mitt konto. Okej, då är vi alltså här och vi ska gå in och öppna våra, eller mina, Informs packs. Och jag känner så här att jag vill ha en Martial. Det hade man inte sagt nej till precis. I alla fall inte jag. Nej. Nej. Däremot som andrahandsval eller vad han säger så skulle jag nog ta Mahrez och sen även en Lala. Det hade jag varit väldigt nöjd med. Men jag tänker så här, det känns som att första... Det, alltså om jag får någonting bra så kommer det vara i den här första. Så jag tänker, jag kommer öppna första så får du ta hand om andra packet sen. Kom igen då, Martial har varit så sjuk. Alltså Pickford, jag lovar det kommer vara Pickford som bäst. Men... Jag vill inte ha Pickford. Nej jag vet, men... Jag skulle vara helt okej. Okay. Alltså, du kom en rank högre än mig. Du alltså, kom guldet. Ja, men grejen är alltså Pickford. Jag kommer inte använda Pickford. Pickford är direkt in till SPC. Jag skulle dock använda Pickford för han är ju ett lite bättre lag. Ja, det är ju självklart också. Pickford för SPC. Ja. Dock så har han högerbacken längst till höger väldigt bra stats. Det har väldigt bra. Men jag tänker självklart ha Pickford för han är högt rated. Mm. Kom igen nu, Samme. Du får dra en... Vad kollar du? Lewandowski. Ja, det är skit. Alltså det är så jävla tråkigt. Ja, du fick bättre det, än mig det i alla fall. Det är så jävla tråkigt. Jag är inte nöjd med det här för fy fan. Åren. Men alltså grejen är, det var det här jag visste. Jag sa ju det till och med i bilen. Jag kommer få Pickford som helst. Ja. Och jag kommer bli hur missnöjd som helst. Ja. Aj, han är SPC-material och han också är SPC-material. Men alltså för att komma guld 1 då borde du få bättre än det där tycker jag. Det handlar bara om tur eller otur. Ja, det är sant. Jag fick bara i förra veckan så det är jag nöjd med liksom. Men det där är ingenting jag kommer använda för 5 öre. Så det var lite synd faktiskt.
Okej, då sitter vi alltså här lite senare på kvällen och har 12 pax på mitt konto också. Vi öppnar ju precis mina, vad heter, röda informs, vilket var trash. Så vi har 2 7 Funko-pack, ett spelarpaket. Det är 25 kopack fast med en rare. Och sen så har vi 2 15 från daily, eller vad säger jag, weekly grejer man köpte. Och sen ett 15 här. Vi börjar med det här 15. Alltså jag skulle säga så här, vi har 200 kopack och ett 50. Jag kan säga en walkout. Ja, så jag kommer bli besviken om vi inte får en walkout i alla fall. Ser det? Åh, vi drar! Åh, det är bra! Bra start! Bra start! I 15 kopack. Det är riktigt fint det. Medalamål i... Ja, men det är fint alltså. Det är riktigt gött. Hur bra va? Okej. Det är okej att börja med. Sen när jag gick alla 85 ratade på 8K. Nej. Åh, oh, vänta, kan det vara Mendy? Ja, det kan det. Oh my god, snälla Mendy. Nej, jag kände det här om. Ska jag ta nästa också? Ta nästa också. Kom igen då! Kom igen, bra nu. Forsberg! Fan vad nice! 7-5 kofar! Fan vad härligt! Vi har vår första walkout och min första screamcore! Nice! 7-5 kofar! Det här bådar gott! Ingen aning om vad han går för dock. Nej, jag tror inte han går för så jättemycket. Nej. Men fan vad nice ändå. Det är walkout och det är scream. 7-5 kofar. Och det är clickbait! Ja, det är viktigast. Alltså det är en rolig spelare att packa, alltså. Han first owner Forsberg med 91 i skott nu. 90 försvar, alltså det, ja, det är riktigt, riktigt nice. Fattas som en CM. 90 försvar nu. Men än en gång också, i 7-5 kompakt. Det är fan riktigt. Vi har 200 kompakt nice. Kvar nu. Ja, nice, mitt första screamkort alltså. Det där är 45 kompakt. 245 kompakt. Ja, precis, vi har fan vilka bra packs. Vi har bra packs och vi tar de dåliga först. Så att vi får walka till dem först. Så att vi tar walka till dem. Ja. Både? Nej. Men vi? Nej. Nästa 15, och det här är alltså från så här weekly objekt, eller... Ja, alltså de hade man förbestämt. Ja, precis. Ja. Glick. 85, 84, nej, 83. Han har gått ner som fan från förra året. Jag vet förra året sen när man bara, ah, vad är det här för skit? Och sen glick bara, ey, nice, ja, 85. Precis. Och nu är det tvärtom, ey, nice, glick, och sen bara, ah, 83. Batshuayi då, går han för något? Ja, ett där, och Batshuayi går för... Ingenting. Det var border i alla fall. Alltså. Vi först. Kör 35 eller? Först. Ah, okay. Du får ta över kontrollen. Nu är det walkout. Nej. Border måste det vara. Jag vet inte. Han kanske inte går för något nu. 83. Kan vara bra för framtida SPCs. 1000 coins. 2. Wow. Skicka bara ner fake. Jag drar 45 på bak nu. Dra 1.45 på bak nu, kom igen. Walk. Nej. Jag tror på en till walkout. Det har varit riktigt nice. Det är inte... Way! Det är en walkout i det här packet. Ja, flytta du... på dig, ja, nu ja. Är det walkout på att vi måste... Du öppnar packet. Kom igen. Ställer mig upp för det här. Nu ställer jag mig. Och... Ja, nej, just fan, jag syns inte. Ja, precis. Kör nu. Kom igen, walkout nu. Snälla. Vad tror du? Jag tror skit. Jag tror alltså att det är skit. Det skulle ha varit så snabbt med 100 kompakt. Nej, men nästa 100 kompakt. Ja, det öppnar du. Ja, jag öppnar nästa. Jag öppnar sista, det är walkout det. Åh, Zlatan. Vad går de för? 8K? 7K? Det är sjukt. Det är helt makalöst. Makalöst. Vi har det där i alla fall. Jag kan ta 45 kompakt så öppnar du 50. Ja, du får ta det här och sen får jag ta de två sista. Nu öppnar jag mig om till mobil. Så, kör vi. Det kommer inte bli border, kolla. Okej, Tyskland, kom igen. Ta. Nej, det är bättre. Sule. Jag hade ju dock velat sätta en walkout och sen den där. Ja, det är ja.
Nej. Nu har vi alltså ett 50 och ett 100. Kom igen då! Alltså jag vill ha en walkout av de här faktiskt. Nej. Det är inte ens border, oh my god. 82 rated. Alltså det här är skit. Det är fan riktigt dåligt. Ska du göra någonting för det här packen? Jag kommer lägga ifrån mig kontrollen som vanligt. Det är så här att de packen jag har fått bra i har jag liksom så här öppnat och så här lagt ifrån mig kontrollen. Så jag lägger ifrån mig kontrollen. Kom igen. Nej, det är ingen walkout. Vi får alltså vår enda walkout i 7-5. Brasilien, mittback. Marquinhos. Det håller inte alls. Nej, det gör verkligen inte. Alltså jag kom elit, eller guld 1. Mm. Och får Marquinhos som bäst. Ja, eller inform. Vi ska ha inform. Inte okej. Ja, det är så jäkla tråkigt. Och du fick skit i dina röda också. Ja, alltså det här är så jävla tråkigt. David Luiz, Malcolm. Malcolm kanske går för någonting. 7. Nej. Det här håller inte. Nej, alltså. Nej, det gör verkligen inte det. Det gör inte det. Men i alla fall, det blev en hel del packs. Mm. Och vill ni se fortsatta såna här videos med en hel del packs och kanske med en gäst. Ja. Så får ni jättegärna ta och tumma upp och prenumerera under nya. Så hörs vi i nästa video. Ha det gött! Hej hej!